är vi live. Ring den Miran. Tog hon den i luften? Ja. Springa. Går för fan inte ha er på film. Ska bråka om samma grej. Gav du upp nu, Alva? Vackrast. Ja, vem är vackrast? Vill du sitta? Sitt. Vem är vackrast? Vem är vackrast? Buff! Okej. Vem är vackrast? Jag vill inte vara med dig. Nej, hon är för taggad. Har du inte rätt, Mia? Inte bita sönder. Ida, vem var klar? Anfantassen. Anfantassen. Pang! Pang. Kanske ska jag flytta kameran också. Miran, du simmar i bild! Du får vara lite på, Alva. Jag är trött. Mm. Jag är trött, Ida. Det vilar en stund. Ja. Lite vatten. Det är inte så många som har druckit den. Nej. Mycket roligare att bara vattna för det. Lite mer. Hallå, Dennis. Dennis var inne och kikade lite. Så här har vi det uppe i norr. Det börjar precis bli vår här. Det blåser jävligt kallt idag. Det är inte skitsnack, det är kallt som fan. Eller så är det för att jag har klänning på mig för att jag tycker att det borde vara sommar. Så kan det vara också. Och vi sitter i solen, eller vi sitter bakom i skuggan. Eftersom att jag får soleksem. Ja.